Så nu får vi se. Nu kan jag hålla i den när du håller i dem, så filmar dig. Nej. Den börjar inte förrän jag har tagit. Jag ska bara säga en sak. Musiken börjar när man håller i dem. Mm. Men du kanske kan hålla när jag filmar på skärmen. Nej, du håller så håller jag i den. Nej, men då får du filma på skärmen. Nej, nej, inte på mig, inte på mig, inte på mig, inte nej. Jag menar så. Okej. Det gör inget om du håller ordentligt i hela skärmen. Mm. Alltså, okej, så. Inte för zoomat, utan så där. Det gör inget om du störs. Mm. Kom igen nu då. Får du hålla? Tummarna på, uppe på. Tummarna uppe på. Här är pulsen och titta så. Spara. Mm, okej, spara. Sådär har sluppit hjärta. Mm, nu vill vi se. Vilken tuff pirat du har på det. Ja, en riktigt tuff film. Ja, pirat. Gör det så, inte filma. Okej då. Men nu är det slut med hårdok.